Nej, snälla, nudda inte mig igen. Jag orkar inte. Inte dra ifrån. Jag kollar bakom dig. Orkar inte på Här, pusta. Min bil glider av och nej! Jack, jag håller dig rak nu om du håller mig rak. Aaaaah, men hjälp mig då! Ah! Oh! Hoppå, släpp mig! Fabian, jag ser ditt namn nu. Det gör du inte han. Wrong way! Fuck! Oh my god! Och så ligger du på sidan! Jag har jobbat! Jävlar! Jax! Oj! Vem åkte åt helvete? Jag! För att jag körde nere och sen... Nej, böjs! Yes! Din f***! Blockad. Studsar på mig framåt. Oh my god. Nej, vänta, det funkar! Hampus, är du här? Den har man hört innan. Ja, läget, eller? Jag är tillbaka för att fucka över Fabian. Wow! Wow, okej. Fabian. Jag är i ditt scope, känner jag. Åh, gud. Han står stilla. Nej! Hej då, grabbar. Står du still? Nej, nu måste jag komma på att Fabian. Jag är så jävla rädd för Hampus. Okej. Jaha. Igen, Hampus. Ambus. Hold up. Okej, fonda. I'm fast as fuck. Helvete. Alltid Fabian som kommer bara. Rätt in i mig. Jag fattar inte vad jag har gjort. Ingenting.